drar den ned nå, tenker jeg. Her nede. Thank you.
kanske håller lite hårt ja. För det var väldigt sån I ett slag och mot slag allt det så man ska kalla det. Ja. Så. Vad tror jag ska göra som följer? Crossing maybe. Är det lite mitt kamera? Det kommer fram nu, men det är kanske.
här må upp lite. Du har en hack där nu. En till. Är det upp? Ja. Ta det upp lite. This right angle here.